Välkomna till mötet för svenska problem. Hej, min namn är Jörg. Jag kan inte snacka svensk. Jag kommer att gå och så är det kommer här och då är en pil här så. Jag kommer en lamp på sydö och alla är stäbbarna. Och jag är nu höll där. Och det ska jag ju få. Det är en svensk kurs. Vad fan ska jag i min mat för helvete? Du vet inte vad du tar om. Ja, vi fortsätter med Pontus. Mitt namn är Pontus. Och jag måste bara berätta en sak. När jag gick hit så såg jag en stor lante som gick av tåget. Jag undrar, vart tusan ska han? Han gick så himla konstigt. Så jag följde efter honom så han gick in och köpte en plopp på kiosken där nere. Och plopp, det är himla gott. Det är choklad i allra bästa form. Okej, det räcker. Det räcker. Mitt namn är Pontus och jag kan inte hålla mig till ämnet. Som den här gången är. Ja, då är det tänkt att idag ska vi börja redovisa. Och då kan det väl vara så att Pontus, du kan börja va? Pontus. Ja. Pontus ska hålla ett tal va? Lur. Ja, det var jag vet inte så. Riktigt om vad men. Ja. Talarstolen din Pontus. Tack så mycket. Trevligt att alla är allihopa. På vägen hit så såg jag en ekorre som sprang upp i ett träd. Det var jättenice, men det är sak samma. Jag ska snacka om cyklar. Cyklar är jättebra. De har två hjul. De har inte tre hjul. För då skulle de inte välta lika. Varför har cyklar två hjul egentligen? Varför har bilar fyra hjul? Fyra hjul på en bil, det känns ju onödigt om man nu skulle kunna färdas på två hjul, eller hur? På tal om jul, så jul det firar vi i min familj ganska fett alltså. För hela tjocka släkten kommer hit. Det är 50 mils bilresa för halva släkten bor i Skåne då. Alltså. Pontus, det blir nog lite mycket nu. Jag tror du får öva lite mer till nästa gång. Om du tar det här nästa gång, nästa lektion istället. Okej. Det går bra va? Okej. Ja, någon annan som vill fortsätta? Hej, behöver du hjälp med någonting? Jo, jag funderar på att köpa en TV, alltså en ny TV. Jag har en gammal TV, du vet, en sån här tjock sak som absolut inte vill fungera längre. Jag tror till och med det är elektronrör i den. Jag gillar den inte alls. Jag funderar på en LCD-TV eller en större TV i alla fall. En platt TV. En något större, sen är surround-anläggning, har ni det också? Stor surround-anläggning, behöver mycket ljud. För jag fick kolla på bio väldigt mycket. Och jag kommer ihåg 60-talet när vi såg månlandningen hemma. Vi hade nästan inget ljud alls. Men folk trodde inte på det där. Alltså, det var helt sjukt med raketer i rymden. Det är ganska coolt. Tror du på liv utifrån? Jag gör faktiskt det. Den där tvn är jättestor. Den påminner om en tavla jag har hemma. Det är en stor tavla målad av han, du vet, han Van Gogh. Han Van Gogh, jag tror han hette så. Han som skrev så rätt i alla fall. Han skulle troligen ha behövt en liten operation där för att få tillbaka hörseln. Han var lite olycklig, deprimerad. Jag var också deprimerad en gång. Jag satt en hel dag och bara stirrade ut i tomma intet. Jag skulle behövt en tv då faktiskt. Tre dagar senare så mådde jag jättebra och jag hoppade runt som en idiot i alla träd jag kunde hitta här i stan. Och jag visste inte vad jag skulle göra, för en gång så trillade jag ner och fick åka till sjukhus. Jag bröt benet, tre ben faktiskt. Sen var jag tillbaka efter två veckor och ja, jag mådde bra. Nej, jag vet inte vad jag ska säga. TV-apparater, de håller ju mer och mer miljövänliga med tiden, eller hur? Inte som bilar som bara skrapar ner hela tiden och alla träden bara dör. Jag såg en ekorre här om dagen förresten i träd. Den var jätteliten, jättesöt och jättefluffig, typ som min hund där hemma. Den är jättegullig. Den bara hoppar och skäller hela tiden. Ungefär som min chef, han skäller också på mig hela tiden. Nej, nu är jag sent i kyrkans syföreningsmöte. Jag ska inte ha något just nu, men jag kommer kanske tillbaka senare. Hej då! Inget mer. Nej, snälla. Biggest gamers. Har du varit fin, min vän? Ej, du var inte skämmes. Har du varit fin? Timmy? Ja, hej, mitt namn är Timmy. Timmy, andra hållet. Ja. Hej, jag heter Timmy. Jag har svårt att följa instruktioner. Det började med att... Ja, då kan Timmy ta och komma upp och göra sin redovisning. Timmy? Ja, jag ska gjort en bokredovisning om flugornas herre, men
Jag tyckte boken var ganska dålig, så jag såg filmen istället. Ja, filmen handlar ju liksom om ett par ungdomar som flyger, eller barn som sagt. Timmy, som flyger om, ja. Gå och sätt dig istället. Ja. Skruvar, lacka, borrmaskin, skruvdragare, nära nog. Du bygger skrimmes. Vi är här för dig. Det är bra. Jakob? Mitt namn är Jakob och jag är smygciterare. De sa att det var ofarligt, men Du har inte tänkt på det här smygciterare? Men alltså, är inte det farligt? Nej, alltså, det är inga problem. Man bara gör det rätt. Men vadå, känner du någon eller som man kan köpa av? Eller? Ja, det är... Jo, men, jag känner en kille. Alltså, typ alla för MVG, de arbeten som man har gett. Det är inga problem. Hoppa. Ta det lugnt. Det får inte gå för lugnt. Ja, men alltså, jag känner folk som typ har dött av smygciterare. Alltså, min kompis, han blev mått jättedåligt av det. Men alltså, du kan väl testa. Testa i alla fall. Ja, alltså, jag kan väl prova i alla fall. Alltså, det är ju fett värt om man får MVG. Jo, men alltså, den där killen, alltså, möter honom här ikväll. Klockan. Kommer han vara där? Jo, han är där. Har han med sig? Alltid, han är med sig? Han är med sig allt. Okej. Okay. Alla arbeten. Ja. Ja, det är bara ifrån. Fan, schysst. Men, jag måste dra till lektion. Gör det. Hej då. Ses. Har du rättat mitt inlämningsarbete? Jag har ju rättat ditt arbete då och det är väldigt mycket smygcitat. Det är nästan i klass med plagiat alltså. Men alltså, va? Jag har ju gjort det där helt själv. Jag har inte ens frågat någon annan. Nej, liksom. Men alltså... Jag hade inte ens datorn på tiden. Nej, men det kommer... Jag höll på i 4 timmar med det där arbetet alltså.
Jag har i alla fall kört den genom urkund och det är alltså nästan helt och hållet taget från internet. Och jag har anmält det här till Skolverket faktiskt. Helvete! Det har blivit dålig skit! Fy fan, IG på det här! Det är inte mitt problem. Du borde veta hur du ska sköta dina saker. Det här är Skolverket! Släpp arbetet! Nej, ta honom! Det var inte meningen. De lurar ju mig. Du blir inte skärmis. Vi är här för dig. Tack allihopa för att ni kom till mötet idag. Och jag vill se stor progression till nästa vecka. Ha det bra. Jag skulle vilja ha en kopia på det här pappret. Var är kopiatorn någonstans? Ja du, vi har ett litet problem. Kopiatorn har gått sönder. Men det är ingen fara, för vi har skaffat en plagiator så länge. Kom med så visar jag dig. Där har du honom. Ursäkta, jag skulle ha en kopia på det här. Hur många kopior ska du ha? En. Ett i ett kopia? Ja. Jag har en dansk kopiator. Vad fan händer nu? Hej, släpp ur mig. Ja, hej hej. Hej bror, hej. Men släpp ur mig. Vad fan sker ni? Hej, släpp ur mig. Min hamster hängde sig. Vad är det jävla bokresa som går på Facebook? Man får se hur det ser ut annars. Va? Jag kan göra så här. Stopp, de är så snåla. Jag vill bara ha rassa fisk. Men det vill jag inte ha. Jag vill bara kasta med lite båda. Nej, du kan ha åkt fast. Alltså, vi får...
fan mannen, du kan inte bara slå ihjäl honom! Alltså, det var inte meningen. Han blev bara sönderköttad.